Och välkomna till min kanal. Hoppas ni har haft ett superbra början på det här nya året. Jag känner att jag har haft det, så det är härligt. Idag så tänkte jag spela in en liten video där jag berättar om så här mina favoriter hittills. Det kommer vara mycket grejer här i hemme. Vi börjar småningom få det till se ut som vårt. Så ni kommer få se en hel del så är sneak peeks härifrån. Och så också lite så är produkter, men också upplevelser. Så let's get started. Grej nummer ett. Den här. En liten svamplampo. Och det här kostar som 9 euro på Halpahalli. Och det är trådlös med batteri. Det är olika så här ljusstyrkor. Så då man ska på vässa så kan man ta med han på natten. Vi har då de henna som våra nattduksbordslampor. Och nej men de är bara så mysig. Sen också typ om man läser så kan man som ha han flytt på han bara så att han är som tillräckligt nära så att han lyser upp. Nummer två, päron. Jag har såklart ett ihop alla vi har här hem så jag hade inte något. Men det är så gott. Min favorit är typ grekisk yoghurt med päron och honung. Om du har testat det så måste du prova. Nummer tre. Det här. Och det är faktiskt fake tulpaner. Alltså så nice. Det här köpte jag 10 stycken för 10 euro. Och nu kommer jag som alltid ha tulpaner till hands. För det är så dyrt att köpa hela tiden nya, tänker jag. Sen i badrummet. Så är det den här micellärt vatten från Garnier. Throwback till högstadie. Men alltså det är som så satisfying. Jag har pratat om den här på min kanal. Jag vet inte om det är bästa för huden. Men det är bara så otroligt satisfying. Liksom ta en sån där lapp och se hur han blir smutsig. Sen följer jag nog upp med en vanlig ansiktsfett. För det känns inte som att... Eller jag har nu kört 2-stegstvätt hur länge som helst. En annan grej som har varit väldigt bra är att använda såna här hårdtvålar för att shave. Jag använder den här från Dove. Doftar gott. Att göra heatless curls över natten. Jag gör det med ett sån här badrocksband. Och det är bara som så skönt att håret är fixat då man vaknar. Nu över till upplevelser. Grejer som jag har gillat i januari hittills. Nummer ett. Att jobba hemifrån. Och det är mycket tack vare att jag har fått till en så mysig workstation. Jag har en grodpool som jag har lagat själv. Jag har ett höj- och sänkbart bord. Jag har mysig utsikt här. Jag har varit julgransbelysning här i den här granen utanför. Det har varit en hackspett som brukar vara på den där stolpen utanför mitt fönster. Jag brukar tända så här doftljus, sitta här och dricka kaffe. Och jag har min galaxilampa, mitt bonsai-träd. Alltså, det är bara mysigt. Dessutom tycker jag får mycket mer gjort här hem. Det är som lättare att koncentrera sig och jag kommer in i ett sån här flow. Jämfört med det som jobbar i stan där det är så här. No, men händer mycket på gatorna utanför och folk som går förbi. Så det är ju också givetvis ett plus. Att köra till Vasa från Närpes. Speciellt så här dagstid, då det är ljust där ute. Och som, no, men förra veckan körde jag en gång som jag for efter lunch. Och det var soligt där ute. Det var så här frost i träden, blå himmel. Så har jag lagar så här kaffe i termos, kanske har med mig någon mellis i bilen. Och alltså det är som en så här skön liten stund.
knäppa på en podd så är man helt i sin egen värld. En annan grej som jag har gillat väldigt mycket nu i januari är att vi har börjat spela på vår Nintendo igen. Och vi har köpt Tears of the Kingdom, alltså det här nya Zelda-spelet. Och jag är faktiskt, ja, det är nog bra. Det är nog riktigt bra. Vi har ju inte spelat något Zelda för, så det här är vårt första. Spelar ni förresten Nintendo? Om du gör det, kan inte kommentera vad ditt så är favorit Nintendo-spel är. Så, här var då mina januari-favoriter. Om ni gillar den här videon, alltså jag tänker att det här skulle ju lätt kunna vara en sån här återkommande grej om det är uppskattat. Så om ni gillar det får ni jättegärna tryck tumme upp, så då vet jag det. Och om du ännu prenumererar så ska du glömma att prenumerera. Och så tackar jag för denna gång och så ses vi i en ny video. Ha det så bra tills det. Hej då! Right now, it's just you and me, boy.